Hallå Daniel, får man fråga vad du pysslar med? Men jag sitter ju och lyssnar på poesi här som de har skickat in. Kommer du här och stör? Det är textofonbidrag. Textofon, och det är skitbra texter, jag är skitglad för det. Sitter jag och lyssnar, vissa behöver jag lyssna flera gånger på och sen så ska jag komma på någonting och säga vad jag tycker. Och jag är ju inte kritiker, jag är poet själv. Men jag hoppas kunna ge. Här till exempel är någon som har lyckats, som heter Hanna Rahmani, som har lyckats skriva, och det är inte så enkelt, både en enkel och surrealistisk dikt på samma gång. Då hon har litet mot stort och enkelt och obegripligt mot varandra. Det är bra. Det är ett bra trick, så kan man göra. Och sen har hon ändå en rytmkänsla, för det är korthugget, men sen så kommer det några längre meningar. Som till exempel då öppna mig inifrån och ta på mig. Det är bra.